killar som bråkar hela dagen. Borgar snynglar utan någon koll. Kan ni spelets regler? Kan ni lira boll? Kan ni lira boll? Skrikandes i flockar på kalla Stureplan. De vet ju inte bättre, de är ju bara barn. Tågandes mot stadion, ikläd lustig hatt. Homopars och Lofers, liten ful och satt.